sitter jag ett sån här. Vanligtvis spelar jag för Degerfors IF, men idag är jag några mil sydväst om Sturavalla och extra knäcka som ingenjör. Varmt välkomna till Nordic Paper och Bäckhams bruk. Du har säkert en sån här hemma, eller en papperspåse, eller en sån här. Vi finns på tre olika ställen i Värmland, ett i Norge, och tillverkar specialpapper till kunder över hela världen. Som ingenjör leder och planerar jag utvecklingsarbeten som tar produkten till nya nivåer. Och just nu är vi inne i en spännande fas med internationella och börsnoterade ägare. Jag tycker du ska hålla koll på vad vi gör. Gå in och följ oss på våra sociala medier.